kanske också borde tänka på vad du stoppar i dig. Är du ihop, man? Går du bakom ryggen på oss? Vi äger dig, fattar du det? Det är jag som har bilen nu. Du ska inte bry dig ett skit om mitt liv. Ingen som bryr sig om det som inte får ligga med dig. Fan, gör du? Du har ju visst en annan. Det är slut. Jag älskar inte dig längre. Din jävla loser du är. Antagligen har du världens minsta kuk också.